Jag valde det här programmet för att jag vill ha stora möjligheter till att bli vad som helst i framtiden. Om jag ska vara ärlig så just nu har jag ingen aning om vad jag ska göra när jag slutar här. Just nu är jag väldigt mycket för sport och idrott, men vad ska jag göra sen då? Och då känner jag att genom att gå natur här på Platen så kan jag bli vad som helst. Jag tycker att det bästa med mitt program är att vi har en riktigt bra gemenskap här på skolan. Jag kommer ju utifrån, jag flyttade hit för att gå på idrottsgymnasiet. Det har varit väldigt lätt att hitta nya kompisar och lärarna hjälper till så att man blir snabbt en del i gänget. Och sen så känns det som att man lär sig väldigt mycket samtidigt som man har roligt. Vi har en bra balans mellan allvar och inte lek, men roliga stunder, skratt. Ja, sällan en tråkig dag. Det bästa med att plugga på Platen är att man lär sig riktigt mycket, man har kul och man får stora möjligheter i framtiden.